You may have heard Hillary's opponent in this election say that there's never been a worse time to be a black person. I mean, he missed that whole civics lesson about slavery and Jim Crow. And... But we got a museum for him to visit. Ja, president Barack Obama var inte nådig i sin kritik om Donald Trumps historiekunskaper när han talade under en välgörenhetsmiddag på lördagen. Valkampen mellan Hillary Clinton och Trump har nu gått in i sitt slutskede och den sittande presidenten har tagit debatten till ett personligt plan för att försöka hindra republikanernas presidentkandidat från att få fler röster bland afroamerikanska väljare. Och han var märkbart känslosam när han talade om just det i Washington. I will consider it a personal insult, an insult to my legacy, if this community lets down its guard and fails to activate itself in this election. You want to give me a good send-off? Go vote!